Hej. Detta var Desiree igen. Jag vill bara berätta om hur man gjort barn. Någon som vill veta? Ja. Då kör vi. Först kom mannen med blommor. Han bygger upp ett tält. Han lägger sig naken i tältet. Efter det kom kvinnan hem och kryp in i tältet och undrar vad kan finnas där. När hon ser sin make ligga alldeles naken blir hon glad. Hon kryp in i tältet, kysser honom, nyckelbenet upp till mun. Öronen kan vara riktigt smaskig ibland. Efter hon gjort det klär hon av sig naken. Då lägger hon, och sedan lägger hon sig över dem. Honom. Och lite. Efter det så börjar hon spy. För hon blir gravid. Nu var det allt från Desiree. Hoppas ni fått det lära. Tack och hej, leva på dig.